Kameraman, jag får fan inte säga skräp på golvet. Det var inte mitt skräp. Idiot, han är alltså. Prata med varandra nu! Syn! Byte! Byt! Jag tycker tappa varje gång alltså. Så sätter vi in 50% av jag fick. Det är för mycket slarv i försvaret nu. Styr upp det först. Bra! Tillbaks! Sing hem! Sing! Fan synd där då. Ta det lugnt nu. Styr upp här nu. Visa här uppe! Skrik! Visa vart ni är! Prata med varandra. Visa vart ni är. Kom igen. Det här är för svåra bollar. Spela enkelt, Babas. Inga jävla höjdbollar. Spela enkelt. Sen ta nästa då. Hem nu, hjälp till! Du blir tärsing. Allen, vi har bytt redan. Johan, tillbaks! Peter finns. Det är bra. De är trötta för att byta. Sing! Du ska vara in där framför mål! Hem nu, hem! Hjälp till här hemma! Det är din Peter.
Syn! Höger, han ska inte markera. Bra! Fortsätt! Hem nu! Aran, byt om du är trött! Vi har bra backar idag, kom igen! Aran, kom och byta! Bra Erik! Nej! Bra tänkt! Johan, hemåt! Hela vägen Johan, hela vägen! Lång. Det... Byt Sing byter! Ut Sing, ut! In! Kom igen! Pressa nu, kom igen! Snabbt spel, snabbt! Bra Erik! Kolla på matchen istället då. Men du tittar inte på matchen. Domaren har split vision, där sitter jag vindtid. Inte när du har ryggen mot planen. Du kan inte ha ryggen mot planen, förstår du väl? Nej, jag lackar sönder på idiotdomare som inte ens kollar på matchen. Dessutom är jag en fet rasist också. Jag snackar skit om juggarna förut. Ja! Det här domaren ska jag anmäla till fotbollsförbundet. Garanterat alltså. Om man är alltså. Jag vet inte. Ja, allting. Men det är helt... Han har inte på fotbollsplanen att göra. Bra, Niklas! Peter, domaren är helt... Alltså... Han står här och snackar med DS och har ryggen mot planen när ni spelar. Pressa, pressa! Alltså vakna till! Bra! Så!
Fortsätt nu! Byt när ni är trötta! Jag kollar på kameran och höll på att filma vidare. Sing! Det här var en bra pass. Fortsätt så där. Det är enkelt. Nu spelar ni fett jävla enkelt. Snabbt byte på Peter, kom igen. Ja. Erik på topp. Gick i stolpen. Så du? Det är klassiskt Niklas. Det är Niklas! Det är lugnt! Klassiskt och sen bara rakt upp i priset. Alltså vad skönt. Ja. Kolla, nu spelar ni enkelt där. Han tog 3 själv. Jag tror det. Jag måste ta bild på kontot. Ja, men det är okej att stå då, tror jag. Jag är inte säker. Någon hem! Vad sa du? Någon hem! Jag är inte säker. Men jag tror det är 0? Jaha, shit. Jag är inte sett innan. Nej, jag tror det är ute. Nära en gång. Ja. Ja, det smäckte förbi stolparna alltså. Bra Sing! Bra Sing, bra jobb! Ja. Nu spelar ni enkelt du och Sing där uppe. Alltså du har varit det bättre direkt alltså. Typ inte sådär. Alltså var ändå bra på. Oj! Ja, Johan! Så det är 4-0 är okej. Ja. Sing! Klassiker, vad skönt. Bra försvar. Bra! Rätt sida bara. Vi har bra backar med idag. Alltså Erik är skitbra. Ja, det är bra defensivt. Det behövs som fan här bakför så. Byter snart med Aram. Manjo, du måste göra ett snyggt mål! Bra Aram. Bra byte. Vad sa du? Bra byte. Ja, där är det bra byte. Ja, men jag menar, det var bra jobbat. Så byter man då. Ja. Nyttigt. Nej! Sen. Bra skott. Där försöker vi passa, det är rätt. Ut på! Pressa nu när han är ute! Pressa! Ja. Spela... Gå in. Bra Sing! Sådär ska du spela. Sing, sådär ska du spela. Fortsätt sådär, det är skitenkelt. Nej, det är 4 mål. 5. Andra har gjort mål då. Han med den fina mössan där. Ja, det har han gjort. Jag tror han har gjort 2 mål. Okej. Där ja! Nu har ni sjukt bra spelare uppe. Alltså nu spelar ni bra, ni två, bra. Nu är jag nöjd. Fast inte där. Det är lugnt. Vad står det? Jag har ingen aning, jag har filmat alla målen. Alltså målvakten, domaren har inte heller koll på vad det står. Jag ska filma sen honom. Han trodde fel. Hallå, vi har haft sådana här situationer förut. Du vet vad domaren sa till mig? Vi fortsätter köra 3. Vi fortsätter med det vi gör. Kontra bara. Johan, kan jag få lite vatten bara? Om jag är inne i spel och kör alltid sista man. Om Erik är i spel och jag inte är i spel, då kör han sista man. Ja, bra. Och om vi ingen av oss är i spel, då kör du sista man. Eller det är du ska inte köra sista man. Eller vänster.
Alltså det är väl... Vänta, Jag har sett såna jävla ledningar trilla iväg för att vi slarvar. Jag har också på vatten. Jättebra bollar upp också. Det är mycket lättare att göra någonting där uppe. Ja, ni två börjar spela mycket bättre tillsammans. De kommer upp så det är ju skitstora ytor. Det är jättebra bollar för annars ska de fixa att de är jättehöga och så. Jättebra. Fortfarande 3. Bra, det är bra, det är bra.